Jag ska då bestämma triangelns omkrets. Nu håller den här lilla triangeln på att bli lite kluttrig. Men jag hoppas det ska gå bra. För att göra det så måste jag ju veta hur långa de här triangelns sidor är. Den här sidan vet jag är 12. Den vet jag är 12. Den där sidan vet jag inte hur stor den är. Men jag vet att den här vinkeln är 65 grader. Och jag vet hypotenusan är 12. Då kan jag räkna ut den här längden då. Vi kan kalla den för x genom att säga att cosinus för 65 grader är lika med förhållandet x12. Så vi tar och räknar ut det och det blir samma sak här på den sidan. Den här längden är ju också x då. Men vi får då att cosinus 65,0 grader är lika med... Och så sen har vi då den där närliggande kateten. Eller om vi tar den. Den är ju då x genom 12,0. Så x är lika med 12,0 gånger kos 65,0 grader. 12,0. Kos 65. Och det där blir då 5,07 Så x är ungefär 5,07 centimeter. Så hela den där längden blir då det här gånger 2 5,07 gånger 2 Som är då 10,1 Sådär Och den plus den plus den blir omkretsen Så omkrets Är då lika med och så får vi sätta igång och räkna då 12,0 plus 12,0 plus 10,1 Nu är kvällen håller på att vara väldigt sen men det här ska väl gå att räkna ändå 10, 20, 30, 34,1 34,1 cm Så svar Omkretsen är 34,1 centimeter. Sådär!